Não comenta. Eu vou te enrolar. Que tal que fica fode, menino? Ok, tante. Vou te o final. Men Antonius Lifehack, via Bethel in Palais. Så kom och rappa öga mot öga som är riktig skalle. Spårlaga han är bäst, men Antonio syns inte. Vi har en kanal där vi gör massa sociala experiment. Spårlaga, vi ska börja med våra rap-rooms igen.